spökhistoria. Shit, vad obehagligt. Så stod det en man och stirrade. Någon som fick livstid och dog där i cell 34 och suttit där sedan dess. Men gud. Uff. Det låter nästan som att någon vill komma ut. Eller? Ja gud. Men som att någon Emma. Är instängd. Skärp dig. Vad som än händer här efter. Du får skylla dig själv. Jag tror alla blev rädda där ute i soffan. Alla utom jag. Hej tvillingar, Lindberg här, Emma och Amanda. Vad roligt att du sa att du också sa Emma. Vi tar om. Nej, vi tar nu om. Har vi gjort det. Vi tar om. Det var inte. Vi tar om. Hej tvillingar, Lindberg här, Emma och Amanda. Vi ska läsa era spökhistorier. Gör du tecken? Ja. Stämning. Exakt. Ulala. På med stämningsmusik. Är du redo? Nu. Jag är redo. Oj, jävlar. Blev du rädd? Ja. Vad bra. För det var meningen. Är du med? Ja. En gång när jag var liten. Människa. En gång när jag var liten människa, vi snackar 4 eller 5 år, så var jag väldigt mörkrädd. På en nivå att jag inte ens kunde titta ut när det var skymning, för att jag var så rädd. Alltså bara inflik. Jag är det fortfarande. Jag vågade inte gå på toaletten på nedervåningen själv när det var mörkt ute. Vågade inte gå upp till övervåningen om det inte var tänt. Ja, ni fattar. Ja. Jag var rädd. Så på en julaftonskväll 2014 eller 2015 så frågade jag mamma: kan du följa med? Jag måste kissa. Varpå mamma svarade: nej, du får gå själv nu, för jag fixar faktiskt med sillen. Jättebra. Där har vi mamman. Jag som inte gillade att bråka tog då mod till mig och gick bort till toaletten. Bredvid toan har vi en tvättstuga som jag alltid har tyckt är lite obehaglig. Tvättstugor. Ja, alltså tvättstugor. De är så läskiga. De är så läskiga. Usch. Ja, jag förstår dig. Det är så mycket gamla grejer där inne som påminner om något från en spökfilm. Mm. Eftersom det var jul hade vi gäster och därför var jag tvungen att stänga dörren till toaletten. När jag väl satt där så tycker jag att jag ser ett ansikte. Jag tittar då med hela synen på fönstret och ser då en person stå med ansiktet tryckt mot fönstret och stirrar på mig. Jag har inga syskon, så det var inget elakt syskon som ville hämnas. Men gud vad läskigt. Eller skrämmas menar jag, inte hämnas. Jag har inget syskon som vill hämnas. Jag har inga syskon, så det var inget syskon som ville skrämmas. Mm. Jag skriker som en stucken gris och figuren i fönstret försvinner. Men den lämnade ett handavtryck på fönstret. Mamma kommer springande eftersom att hon hörde mig skrika. Och jag försöker förklara för henne vad jag såg. Men såklart så trodde hon inte på mig. Varför skulle hon tro en 5-åring med livlig fantasi? Vi fortsätter efter det med julstämningen. Men när jag lite senare ska gå upp och sova, så är det exakt samma handavtryck på mitt fönster som är på övervåningen, och det finns inget sätt att komma upp så högt om man inte har en stege. Gud. Telefonen ringer och det visar sig då att min farfar har dött. Men gud. Det måste ju vara han. Och från denna gången, så varje gång någon jag har känt har dött, så har dessa handavtryck dykt upp. När min mormor dog så dök handavtrycken upp igen. Jag verkar aldrig bli av med dessa handavtryck. Och det har snart gått 10 år sedan det hände för första gången. Men gud. Vad sjukt. Och när min pappa sa att det förmodligen var jag som hade råkat nudda fönstret, så tänkte jag, såklart, jag inbillade mig bara. Men jag har ganska små händer. Så när min mormor dog och handavtrycket dök upp igen, så jämförde jag det med min hand. Och handavtrycket på fönstret var mycket större. Större än någon av händerna i min familj. Åh, gud.
Fan vad läskigt. Så obehagligt. Och så är man så liten också och ingen tror på en. Nej men det har pågått så länge. Ja. Det har pågått i 10 år varenda gång någon dör. Men på ett sätt så känns det som att det är någon trygghet ju. Alltså så här att din mormor och morfar är där. Försöker med visa dig. Att de är där. Alltså bara så här, jag lägger en hand på ditt fönster bara för att visa att jag finns här. För det är någonting med att man har sett någonting en gång. Ja. Då kan det vara vad som helst. Ja. Men om man har sett det upprepade gånger och varenda gång i kombo med liksom samma situation, att någon har dött. Ja. Då är det ju, då är det läskigt på riktigt. Vår morfar hade ju en sån nära dödenupplevelse när han var liten. Han låg på sjukhus. Mm. Och jag tror att om jag minns historien rätt så var han död i så 3 sekunder. Och sen så liksom levde han igen. Och typ exakt samma stund som det hände så hörde hans mamma hemma i deras hus i trappen att han var där och sprang i trappen. Fast han var på sjukhuset. Åh, så obehagligt! Ja. Titta, jag har gjort ett spöke i lera. Den är jättefin. Jag ska ha en liten hatt också, men den är inte riktigt klar. Den är jättefin på riktigt. Sluta! Då kör vi. Baba! Du behöver inte göra ljudeffekterna, Emma, för jag kommer lägga in dem i efterhand då. Jag vill. Så. Det är bra att du finns här och hjälper till. Nu kör vi. Övernaturlig upplevelse är rubriken. Men Emma, du förstör. Det där var inte ens liksom stämningsfullt eller läskigt. Det där var bara så. Men när man lägger in lite eko på det. Nej. Det var. Jag lämnar det till dig. Bra. Ja. Detta hände för många år sedan. När jag fortfarande bodde hemma hos föräldrarna. Jag var kanske 11-12. Jag hade gått och lagt mig i mitt rum på ovanvåningen, men mina föräldrar, min storebror och hans dåvarande flickvän satt kvar på nedervåningen och pratade en stund. Plötsligt känner jag väldigt tydligt hur någon sätter sig i sängen och börjar klappa på mig. Klappa? Jag tänker att det är min brors flickvän som jag tycker mycket om som kommit in i mitt rum kanske för att säga godnatt innan hon går. Hon säger ingenting. Bara klappar på mig och jag känner mig väldigt lugn och trygg. Efter en stund slutar hon att klappa och jag känner att hon reser sig ur sängen. Då tittar jag upp för första gången. Men ser ingen i rummet. Nej, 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 nej. Jag tänker att hon kanske hunnit ut snabbt. Mm. För det måste ju varit hon, eller? Dagen därpå pratade jag med mina föräldrar som blev väldigt förvånade. Varken hon eller någon annan hade varit uppe i mitt rum efter att jag gått och lagt mig. Åh gud, gud. Shit, vad obehagligt! Ja, men jag tänker också så här, i och med att du kände dig så lugn och trygg så måste det varit en lugnande hand. Ja, det måste ju varit någon som ville lugna dig. Exakt, någon sån mormor eller morfar eller något, om det var någon sån som hade gått bort eller något sånt där. Men så sjukt. Men usch, vad obehagligt. Alltså jag vet inte om jag har berättat det här någon gång, men jag var ju, alltså det är ju såna saker man inte riktigt kan släppa när man är så här, man vet fortfarande inte vad det var som hände. Nej. Och jag har ett jättestarkt minne av när jag var på någon, det var något slags liksom, det var med en sport som jag gick på. Vi var i en stuga och umgicks. Jag tror att det var någon slags övernattning av något slag liksom. Och så var vi ute på kvällen och det var mörkt. Mm. Och vi lekte kurragömma. Och jag minns att jag tyckte att det var skitläskigt för att jag var mörkrädd. Så då fick jag vara den som skulle leta eftersom att jag inte vågade gömma mig. Och då det är typ ännu värre. Och man lämnar ensam när alla gömmer sig och borta. Ja, jo, och man gömmer sig. Kan man ändå gömma sig med någon? Men det var också någonting med att säga, jag tror att vi liksom, jag tror att jag var inne i huset. Och skulle liksom titta ut och se folk. Var jag där? Vänta, alltså nej, vänta, vet du vad? Jag kommer inte ihåg vad det var. Jag kommer inte ihåg exakt vad det var. Men jag vet att jag såg en person gå mellan 2 träd en liten bit ifrån. Alltså väldigt, väldigt säker på att det var någon person som gick där. Mm. Och det var ingen som hade gömt sig i den delen överhuvudtaget av trädgården. Alltså det fanns liksom, det visade sig att så här, ingen har varit där. Och ingen var kvar. Alla hade blivit hittade.
Och ändå ser jag hur det går någon mellan trä. Alltså det var en sån... Jag har liksom svårt att förklara det, men det sitter liksom på mina näthinna fortfarande. Att jag fortfarande liksom inte vet riktigt vad det var. Gud, jag hade så stark bara... Där och då vet jag att jag kände så... Det kan inte ha varit någon. Och jag vågade typ inte säga det till någon, för jag tyckte det var så obehagligt. Usch, vad läskigt. Jag tänkte ändå att så här, var modigt att någon vågar gömma sig där borta. Ja. Och så var det ingen som hade gömt sig där borta. Och så var det ingen som hade gömt sig där borta. Nej, såklart. Kul. Ja. Ja. Här kommer lite skräckhistoria som min bästa kompis berättade. Helt enkelt så jobbar hennes pappa som lastbilschaufför. Så för några år sedan så hade han varit åkt i vinter. Då, helt plötsligt, mitt i ingenstans, så stod det en man. Mitt i vägen och bara stod där och stirrade. Så hennes pappa fick stanna bilen. Han tutade, men mannen flyttade inte på sig. Så han stängde av lastbilen och hoppade ut ur bilen. Snälla, man ska inte hoppa ut ur bilen. Ja, nej. Gör inte det. Nej. Inte mitt i natten. Nej. Han gick framåt förbi ljuset från lastbilen. Men inser då att det inte är någon som står där. Nej. Mannen var helt borta. Och han vet än idag inte var han var. Man kan ju ha lite olika teorier om det, men man vet ju aldrig helt säkert. Nej. Alltså typ oavsett vad det var, mm, så är det ju så obehagligt att ha upplevt någonting sånt. Ja, men alltså det är ännu värre om det faktiskt typ var en man som stod där och sen bara sprang iväg. Det är jätteobehagligt. Ja, men om man springer iväg så tänker jag typ att man märker det. Var inte det? Jo, absolut. Jag tänker ju absolut att det var en vampyr. Va? Nej, men jag tror att det finns en sån scen i, vad heter den, Vampire Diaries. Där det är han, vad heter han? Det var superlänge sedan. Damon. Ja, heter han så? Damon. Annat så. Som lägger sig mitt på gatan och väntar på att en bil ska stanna. Mm. Så jag får liksom lite samma vibe. Så det kan ha varit en vampyr bara. Det kan bara ha varit ett stort fan av Vampire Diaries som skulle återskapa en scen. Men så obehagligt. Och också att man är ensam där på gatan och kör och stannar. Uff, vad läskigt. Finns det en anledning till att jag inte har valt att jobba med något där man måste köra bil själv på natten? Alltså jag inser nu att jag är glad att vi bor ihop igen. Ja, jag är för det. Jag hade inte velat gå och lägga mig själv nu. Det är någonting med att jag blir så lätt uppskrämd. Ja. Alltså så lätt uppskrämd. Jag med. Och så liksom sitter det på näthinnan och så bara är jag generellt bara rädd. Jag har ju varit ensam här i helgen. Det är skitläskigt att gå runt och släcka lamporna. Varför går du runt och släcker lamporna? Det låter som att du går runt här när du är ensam hemma och släcker lamporna, bara som att det är en aktivitet. Nej, men alltså, när jag ska gå och lägga mig måste jag gå runt och släcka alla lampor. Ja. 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 Herregud. Har du sovit här ensam någon gång? Alltså denna omvändan. Jag tror inte det. Nej. Nej. Det är jätteläskigt när det är flera rum sådär. Ja, jag fattar det. Man vet inte vad som är i olika rum. Flera rum. Alltså det är två rum. Tre rum. Fyra rum. Och sen är det garderober också på det. Garderoberna är ju läskigast. Okej. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6 rum är det då. Okej. Min mamma jobbade på en anstalt. Och det fanns en knapp som fångarna kunde trycka på om de behövde gå på toa eller ville någonting. Mamma får ett larm om att personen i cell 34 ville något. Så hon gick dit. Men så inser hon att ingen är där inne. Mamma tar sig tillbaka till personalrummet och frågar om det verkligen var rätt cell, och hennes kollega sa ja. Men gud. 5 minuter senare tryckte personen inne i cell 34 på knappen igen och ber om att få gå på toa. Denna gången sa personen detta genom en mikrofon. Ännu en gång går mamma dit, men ingen är där. Fy. Också på ett fängelse. Ja, det gör det typ lite läskigare. Ja. Någon som fick livstid och dog där i cell 34 och suttit där sedan dess. Men gud. En annan är när hon jobbade på ett ställe, så fanns det en dörr som knappt gick att stänga för den var så tung. Och plötsligt så stänger den sig långsamt när hon går med fånget till toaletten. Nej. Åh fy. Så läskigt. Jag skulle sova och låg i min säng.
då en dragkedja på en väska började skaka jättemycket. Det fanns inget som kunde förklara varför. Det låter nästan som att någon vill komma ut, eller? Ja, gud. Men som att någon Emma är instängd. Ja, jag tänker att en dragkedja som skakar, det är inte heller någonting sånt som... Det kan vara vinden. Nej, en dragkedja alltså, är tungt liksom. Ja, det måste ju vara någon som aktivt rör den. Men gud vad sjukt. Hon tänkte i alla fall inte så mycket på det. Mm. Men sen hände det igen. Såklart. Då sa hon högt. Farfar, är det du som ger mig ett tecken? Ja, så då måste ju farfan ha varit död. Ja. Ja. Efter ett tag så trillade en bild på honom ner från väggen. Oh my god. Ja, det var det ju han. Det måste ju ha varit han. Ändå skönt att ha en farfar som gör tydliga signaler. Ja, ja. Jättebra. Alltså så, vi gillar inte otydlighet här. Nej, vi gillar liksom så. Inte riktigt. Ja, det är jag. Exakt. Och jag kan visa det genom att kasta ner en bild från väggen på mig själv. Det varsågod. Alla andra där ute, lyssna på det. Tydlighet. Tydlighet och kommunikation. Vara längst. A och O. Ja, nej, fy alltså. Jag hade tillsammans med mina föräldrar varit på en festival i södra Blekinge. Kan det vara Sweden Rock? Eller kan det vara Östersjöfestivalen? Eller kan det vara... Skärgårds... Ja, festen. Det finns många. Ja. När klockan slog midnatt bestämde vi oss för att köra hem. Resan hem skulle ta cirka 40-45 minuter. Jag sitter i baksätet och blundar lite då och då eftersom det var så sent på natten. Ungefär halvvägs hem, under tiden jag halvsover i bilen, får jag en så stark känsla inom mig. Det är som att min kropp skriker. Det kommer komma ett rådjur framför bilen. Oj. Jag fortsätter blunda medan känslan inom mig växer ännu mer. När jag bestämmer mig för att öppna ögonen och säga till mamma som kör, hör jag hur pappa skriker: "Bromsa bilen, det står ett rådjur på vägen!" Jag blir livrädd eftersom jag precis sett detta hända fast i mitt huvud. Men gud! Jag har aldrig varit med om att en sån stark känsla sökt mig. Jag vet inte om det bara var en tillfällighet eller om det var någon på den andra sidan som försökte varna. Gud, alltså spontant tänker jag att det är någon slags synsk... Ja, synsk, verkligen. Men om hon aldrig någonsin har känt några sådana känslor förut, så måste det ju vara någon som försökte... Så måste det vara men någon som försökte varna. Men så häftigt ju, att kunna liksom förutspå det typ. Men också att de på andra sidan i så fall skulle kunna så rädda en från katastrofsituationer. Varför gör de inte det oftare då, tänker jag? Verkligen. Hallå, snälla. Kom och rädda oss. Säg till oss om vi behöver. Ja, verkligen. Hallå. Vad sjukt med en sån stark, stark känsla. Spökhistoria. Om jag inte får göra effekter, varför ska du få göra effekter då? Jag hade en att ta ut. Du har redan gjort så många. Jag kände, nu behöver jag göra. Jag har gjort typ en. Ni ska ha tack. Du ska inte ha tack. Varsågod. Spökhistoria. Det var en gång jag gick vilse i skogen. Nej, en gång gick jag vilse i skogen. Jag gick timme efter timme. Och till slut kom jag fram till ett övergivet rött hus. Det började bli mörkt ute och jag var jättetrött. Mm. Så jag gick in i huset. Nej. Huset, nej men det var ett övergivet hus. Ja men ändå. Jo men man går in i ett övergivet hus. Nej. Det är bättre att... Där går min gräns. Ja, verkligen. Nej. Skärpning. Vad som än händer här efter. Ja. Du får skylla dig själv. Ja, verkligen. Verkligen. Alltså, absolut. Du får verkligen skylla dig själv. Vill du veta vad som händer då? Ja. Ja. Hon gick i alla fall in i huset. Mm. Huset var tomt och övergivet. Golvet knarrade och det låg damm överallt. Jag såg en säng och skyndade mig dit. Jag la mig ner i sängen och tänkte spendera natten där. Nej! Nej. Jag och Anders säger, vad ska man göra om man är vilse? Ja, har man en säng så har man en säng. Jag hade aldrig vågat sova. Nej. Alltså aldrig. Jag var dötrött och tog en filt som låg bredvid mig. Mm. Innan jag somnade kastade jag en hastig blick mot andra sidan rummet.
och upptäcker tavlor med ansikten på. Jag tänker inte mycket mer på dem och somnar snabbt därefter. Nästa dag vaknar jag och inser att det inte är några tavlor på väggen. Åh gud, det var fönster. Åh, jag får rysningar! Det var tur att du lever! Och kan berätta om det här. Det vet vi faktiskt inte. Nej men sluta! Sluta! Och kanske tog där och då det här meddelandet kommer från andra sidan. Sov inte i övergivna hus. Nej. Gör det inte. Nej. Okej? Gå inte vilse i skogen va? Gå inte vilse i skogen. Inte gå inte vilse. Gå inte själva. Nej. Va? Nej. Nej. Bete er. Bete er. Speciellt du. Da da da! Nej. Okej. Sista historien. Jag och några kompisar skulle sova över. Under övernattningen bestämde vi oss för att spela in en liten skräckfilm. Skräckfilmen handlade om ett par tjejer som skulle sova över och upplevde spöklika händelser. Mitt när vi håller på att spela in en scen, när min kompis ska springa fram till lampknappen och tända, så tänds lampan innan hon kommer fram till lampknappen. Och det är inte fel på lampan eftersom att den var helt avstängd och detta har aldrig hänt förut. Nej, vad sjukt. Det bästa var att vi fick det på film. Den är ju sjuk. Den är sjuk. Den skulle jag vilja se. Ja, jag skulle också vilja se den. Du får skicka den. Kan du skicka den till oss? Vilken timing då? Att de filmar. Alltså att få liksom effekter utan att behöva göra effekterna själv. Det lär ju blivit en väldigt bra spökfilm. Ja, verkligen. Idag är det torsdag den 31 oktober. Och ikväll, klockan 20, så tänkte vi att vi skulle ha en live på TikTok. Där vi fortsätter läsa era läskiga spökhistorier. De som vi inte hunnit läsa. Så att fortsätt skicka in era historier. Och gå in på TikTok ikväll klockan 8 så kör vi live med er. Lite tända ljus, lite stämningsmusik, lite så... spooky. Spooky, spooky. Vi ses då. Nu har vi gjort det här. Ja. Nu är vår liksom årliga Halloween-video färdig. Ja. Vad händer då? Vad gör du? Vad är det? Måndag. Nej men. Då kan vi fira jul. Nej. Det funkar inte så. Nu är det jul. Nej. Från och med nu. Så ska det bara vara jul. Vi ska sjunga jullåtar. Nej, jag avbryter. Hej tomtegubbar slår i glasen och låt oss lustiga vara!